Hej och välkomna tillbaka till min kanal och en ny vlogg. Jag måste varna er i förväg. Alltså min energi är på noll. Det tog mig 3 timmar att hitta motivationen till att gå upp från sängen idag. Så det är på den nivån. Men idag så har jag en del saker som jag absolut måste få gjort nu. För att jag har skjutit upp på det jättelänge. Så nu måste det bli gjort. Bland annat lämna tillbaka böcker på biblioteket. Jag har absolut inte haft tid att planera någon månadshandling. Jag har fullt upp med massa annat. Så jag tänkte att jag skulle handla för 2 veckor. Och sen så har vi även väldigt mycket grejer kvar. Vi har mycket saker i frysen. Vi har mycket saker i skafferiet. En sak som jag tycker är lite roligt. Jag la upp hela min månadshandlar-video på både Instagram och TikTok. Och där fick jag flera kommentarer som bara sa, det där kommer aldrig räcka. Och typ att det var dåligt planerat. Det har gått en månad nu och jag har fortfarande flera saker kvar. Lite kul. Men jag vet att jag ska göra kålpudding i alla fall. För att vi har kål och vi har kött. Så är egentligen bara potatis som jag behöver köpa. Sen har jag tänkt att vi ska äta typ nachotallrik. Jag tycker det är bra att bara så här gå igenom frys och kyl och se om man faktiskt har grejer. För ibland så glömmer man bort saker man har köpt och så ligger det bara där och så har man egentligen massa mat som man kan använda. Jag har skrivit hela inköpslistan nu. Det blir mat för typ 1,5 vecka. Jag kan inte riktigt komma överens med mig själv om vad vi ska äta nästa vecka. Eller nästnästa vecka menar jag. Och då är det även midsommarveckan. Och vi har inte helt så här bestämt vad vi skulle göra. Vi har pratat om att vi skulle åka till Danmark. Men sen så var vi lite inne på att vi kanske inte skulle göra det. Och då i så fall ska vi vara här. Och då behöver jag köpa mat till dig. Då behöver jag ju handla mer om mat än vad jag hade tänkt. Så ja, jag känner att det blir bättre så här. Och så får jag bara handla sen igen. Fel val av kläder idag. Svar, ja. Jättevarmt. Nu har jag filmat färdigt TikToken. Min nacke. Gud vad den svettas. Jag svettas överallt. Här är allt jag köpte. Liten översikt. Jag passade på att köpa fett mycket läsk. För att Sebbe bara klagar på att läsken tar slut hela tiden. Så nu köpte jag 2 sådana här 6-pack. Så nu har han. Påsen gick sönder! Alltså jag är så dålig på att dricka. Så nu har jag gjort mig vätskeersättning för att jag känner verkligen så här. Såna dagar när det är lite extra varmt. Alltså hela huvudet snurrar. Jag sitter och väntar på Sebbe. Han skulle försöka sluta tidigare. Så vi kan åka hem tillsammans. Men jag var här ute lite väl tidigt. Nu har jag mött upp Sebbe. Så nu ska vi åka hem. Äntligen hemma. Jag köpte faktiskt en sån här SodaStream-flaska på ÖB. Alla våra gick sönder när vi flyttade. Alltså de gick sönder
här. Så att man får liksom inte, det går inte att skruva på dem ordentligt. Så nu köpte jag en sån här ny så att vi faktiskt kan använda SodaStreamen. Och så köpte jag ju sån här påfyllning till de här friktionshänderna som jag har. Jag använder alltid det till min almanacka. Det var så varmt på bussen. Jag tror AC:n var nog sönder. Det är typ 100 grader. Everyone, Alex, you should know that a crook works at the hair salon downstairs. God morgon och välkomna till en ny dag. Jag har haft ett sånt här litet plåster på här för att jag har världens finne. Jag hann inte få mina linser igår. För det var fredag igår så det är ju liksom sista dagen som de hade kunnat bli levererade innan helgen. Så jag måste ha glasögon idag igen. Men jag tror att jag ska sminka mig med min Estée Lauder foundation istället. För att den sitter lite bättre. Det är den här som jag menade som sitter lite bättre. Alltså jag har inte druckit så här gott kaffe på flera veckor för jag har inte haft i kaffe. Och när jag har druckit kaffe när jag varit iväg så har det varit annan havretryck liksom. Och det smakar inte lika gott som när det är i kaffe. Men nu har jag. Så gott. Alltså vet ni vad jag har beställt? Jag gjorde det för några dagar sedan. Jag bara fick ett sånt här ryck. Så köpte jag ett paket med lösögonfransar med så här genomskinlig fransrad. Och sen så köpte jag ett sånt här Ardell lim. Jag har haft det innan. När jag typ så här gjorde hemmagjorda fransförlängningar. Som ska hålla liksom mer än en vecka. Och så tänkte jag experimentera lite med det. Med att jag ska klippa upp fransarna och sen sätta på dem med det här limmet. Bara för att alltså jag vill ha typ så här någonting snabbt. Som liksom får mig att se lite mer vaken ut liksom. Och lite mer fixad ut. Utan att jag behöver lägga ner så himla mycket tid varje dag. Alltså jag orkar liksom inte så här sminka mig med ögon och sånt här. Alltså alltid. Men om det liksom redan är fixat så är det typ bara att göra basen och så är man färdig. Men jag tänker att det får bli en TikTok-video. Så håll utkik där. Och så kan jag återkomma senare. Och berätta hur det har alltså gått. Om det funkar bra eller om det var skit eller ja. Du ska smörja in benen också. Men benen var inte så här. Vem var det som hade en jävla eldflammebränna på fötterna? Det har jag aldrig haft. Här, ansiktet. Men ska vi strumpa på mig? Ja men hur långa strumpor har du upp till låren? Nej men vadå, det var ju bara foten jag hade väntat. Ja men du brände ju hela benet. Nej det var ju bara på foten. Nej det var det inte. Jag ser ju inte mitt ansikte nu så jag vet inte hur jag ska. Men du känner väl? Nej, vad har du för äcklig färg på läpparna? Det är den färgen jag alltid har. De brukar inte vara så röda. Nej jag brukar ta lite mycket. Ja, jag tror att jag ska anpassa. Ja men det ska jag. Så får vi ta bort kuxen härifrån. Jag har bekat mitt ansikte där glasögonen ska sitta. Vilket liksom ser hemskt ut för att jag är ju väldigt torr. Men samtidigt har jätteoljig hy. Så ja. Jag funderar lite på om jag ska ha kanske solglasögonen istället. Men alltså det som är jobbigt om man har liksom solglasögon i styrka. Det är ju så här. Alltså jag kan ju liksom inte ta av dem. Om man typ går in eller så här. Och allting blir ju så himla mörkt. Nej för jag funderar på om jag bara ska ha på mig liksom de här. Men det blir ju väldigt jobbigt. Och sen samtidigt så ska jag liksom så här filma och sånt. Man ser inte riktigt mobilen. Så I don't know. Sebbe! Vad? Ska jag ha solglasögonen? Va? Ska jag ha solglasögonen? Det vet inte jag. Inte jag heller. Nej. Jag tar glasögonen. Det får vara så här. Så får jag ha dem. Och sen nästa vecka kommer mina linser så behöver jag inte oroa mig. Sebbes mamma ska komma hit för hon ska
hänga med när vi ska på den här, ja, alltså vad ska man kalla det, DH22. Jag vet inte riktigt vad det är. Typ att Helsingborg fyller någonting kanske, jag vet inte. Ens insatt. Men det är typ en stadsfest eller vad man ska säga. Så det är massa evenemang i hela staden liksom på olika ställen och sånt här. Och den här helgen så var det så här street food marknad. Så det tänkte vi gå på och sen så tänkte vi kolla på lite olika grejer lite här och var. IKEA hade massa grejer också. Så ja, det är det vi har tänkt att vi ska göra. We stand on the opposite shore. Hello, Ramona. I reach through mysterious ceilings. My only hope. I look for the things I don't know. What's about this one? Ja. Så kunde man inte göra, rör inte den. Hämtas mig inte upp i det. Skriv på hela stället. Show me where the ending goes. Honest, honestly don't. I should be the last to know. Nu har vi tagit oss ifrån city och ska kolla på en massa saker här på Drottninghög. Jag har svett på min kamera. Men vi är lite så osäkra på var vi ska. I push back the serious feeling. The ends unknown. To get back the life I used to know. Här har de så här när de odlar i vatten. Det är det jag tänkte göra i vårt kök. Oj. Vi har varit hemma en stund och så har vi återhämtat oss lite för att vi har gått fett mycket så vi hade så jävla ont i fötterna. Och sen Sebbe fick någonting i ögat så han har haft ont i ögat. Och Sebbes mamma åkte hem för någon timme sen också. Men vi hade skittrevligt och ja, fick titta på allting. Det var bara en sak vi ville titta på som vi inte kunde titta på. Det är en typ sån här 70-talslägenhet. Som de har inrett och så är det massa möbler från 70-talet och sånt här. Men de stängde klockan 5. Och vi var där 25 och då var det skitlång kö. Så ja, vi hade inte hunnit komma in och titta där. Men jag tänker att jag kanske ska titta på det någon annan dag. Men det var det enda som vi så här missade bland allting. Men jag och Sebbe tänkte att vi skulle åka in till stan igen och äta kvällsmat på den här street food marknaden. För det fanns jättemycket att testa. Och vi testade ju tacosen. Så vi tänkte att vi ska testa något annat. Nu också. Vi missade precis bussen. Så jag passade på att springa upp. För att köpa mina kläder. För det var faktiskt jävligt kallt. Nu kvällen. Och vår buss gick inte. För som en halvtimme. Så vi ska ta bussen från ett annat ställe. Come closer, dance for me. Easy tiger, easy, let your hair down. Come closer, let me see all your million faces and all your million mistakes. You don't need to hide. Äntligen
hemma igen. Åh, alltså klockan är 9:30. Alltså, och på bussen, det var någon som hade sin katt med sig. Så den satt typ så här i väskan och så tittade den upp och tittade ut. Jättesöt. Så hade vi aldrig kunnat göra med våra katter. De hade suttit och skrikit hela vägen. Alltså, jag vet inte om det är så här. På senaste tiden har det typ varit mycket idioter som har hittat min YouTube-kanal. Och alltså skriver helt... Ja men alltså så jävla korkade kommentarer så jag vet inte vad jag ska ta vägen liksom. Och sen har jag också börjat ladda upp mycket på TikTok och Instagram. Och där är idioter. Alltså jag förstår inte. Det är liksom så här vuxna människor, typ så här kvinnor i typ 40-årsåldern. Som bara skriver så jävla konstiga saker och man bara... Alltså du är ju totalt jävla dum hela ut. Alltså jag förstår inte det. För någon... Typ förra veckan eller någonting, typ så här bara... Åh, inte du igen. Hur blockerar man dig? Och jag liksom bara, alltså jag är så trött på folk som bara skriver, alltså bara vill vara elaka. Och liksom, nu har man så här i många år bara, ah men skit i folk som skriver, svarar inte på dem. Jag är så jävla trött på det, för folk behöver liksom, alltså att någon säger till dem att man gör inte så här liksom. Och liksom, om någon är otrevlig mot mig och hade varit i verkligheten, då hade jag ju sagt till. Så jag har börjat göra det nu också. Jag skiter i om någon tycker jag är otrevlig. Det är för de tycker. Så jag skrev bara så att det krävs en viss IQ för att kunna blockera någon. Och då svarar hon, oh, du var otrevlig också. Så svarade jag, vad fan tror du när du beter dig som en jävla kuk liksom? Sen blockerar hon mig. Men alltså jag blir helt så här bara, alltså varför kan, hur kan inte vuxna människor förstå att om du skriver någonting jävligt taskigt till en person, då kan du inte förvänta sig att den personen du har varit elak mot inte säger någonting tillbaka. Alltså, vad fan tror du? Bara, oh, du är otrevlig. Ja, klart som fan att jag är otrevlig när du är dum i huvudet. Alltså... Och liksom så här, om det är ett barn som skriver det, jag bryr mig inte, för de har liksom inte utvecklat sin tankegång liksom. De är inte färdigutvecklade, så jag bryr mig inte då. Då är det liksom bara så här, ja men du kommer väl bli en normal människa i framtiden. Men alltså när det är vuxna människor så blir det liksom bara så här, alltså hur jävla... Alltså... jag vet inte ens, alltså någonting har ju hänt. Och att man liksom har så mycket fritid att man orkar sitta och klaga på folk online. På alltså så helt absurda grejer. Och man märker liksom så när folk också skriver att det är ju bara för att de är osäkra på någonting. Jag fick precis en helt jättekonstig kommentar här också som jag läste för att jag gick in och kollade på här i YouTube-appen. Någonting där jag hade gett något miljötips och så typ skriver personen att... bla bla bla, att jag handlar typ saker i plastsäckar och eller ja, helt konstig kommentar. Och man bara, men du är ju totalt tappad, helt ärligt. Och hur fan pallar man? Alltså, jag ser folk online som jag bara, ja du, dig vill jag inte följa, eller alltså ni fattar så här. Men jag skulle aldrig någonsin ta mig tiden att skriva en kommentar som var elak eller... kommentera någonting som någon gör eller kommentera någonting som någon äter eller kommentera, ja alltså vad fan som helst. Alltså jag skulle aldrig någonsin ta mig tiden till att göra det, för att jag har bättre saker för mig i livet. Alltså jag tycker bara det är så sinnessjukt. Jag undrar bara vad som har gått fel i ens liv. Nej, alltså jag förstår inte det för 5 öre. Jag gör verkligen inte det. Och jag har bara på senaste tiden fått så jävla mycket skit bland mina kommentarer. Helt sinnessjukt. Alltså jag har aldrig upplevt så mycket sinnessjuka kommentarer som jag har gjort på senaste tiden. Och det är liksom så här, jag bryr mig inte riktigt, för att jag är säker i mig själv. Jag vet att jag gör rätt i det jag gör, alltså så här. Men om man inte är det, så är de här kommentarerna jätteelaka. Och jag förstår inte att folk inte kan fatta det. Men det jag har märkt i alla fall, alltså när man svarar på de här grejerna och faktiskt alltså säger till folk att de beter sig som kukar. Så vissa verkar fatta att de har gjort fel faktiskt. För det är liksom det här att ingen säger någonsin till någon. Så det är aldrig någon som så här, alltså det är ingen som förstår att det är konsekvenser. Folk tror att de är typ anonyma på internet, vilket de inte är, för att det är så enkelt att hitta folk. Men alltså det är som sagt
mest så här folk i typ så här när man har 40 års ålder, det är liksom inte folk i min ålder, för det känns som vi liksom så här uppväxta med att man ändå ska bete sig på internet, för att då har man ändå fått lära sig och att man vet liksom om att det är en annan person som man skriver till. Vi är liksom medvetna med det, men det känns som så här äldre personer, de fattar inte det. Nej, alltså jag blev bara så fucking trött ibland på kommentarer, men det roligaste jag tycker det är att svara lite så här halvelakt tillbaks. För jag känner liksom så här, jag behöver inte försvara mig, för jag vet redan att jag har inte gjort något fel. Alltså. Och den början som vi åt nu, alltså den var ganska god så här. Det var gott, men det var liksom inte värt att vänta så länge som vi gjorde. Jag har ju såna här typ, vad heter de? Buffalo någonting skor. Och jag köpte dem för att jag hade läst så himla mycket från olika personer som jag följer på sociala medier om att det var jättesköna skor och de är så sköna att gå i och de är perfekt om man går mycket på jobbet, perfekt för en arbetsdag och sånt här. Så jag bara, åh, jag köper dem. De är snygga liksom och kommer vara bekväma. Men alltså, de är så obekväma. Alltså jag har haft dem länge nu. Har använt dem mycket, så jag har ju liksom så här gått in dem. Men alltså, de typ så här klämmer ihop mina fötter eller typ mina tår på ett jätteobekvämt sätt. Jag får blåsor typ överallt på fötterna när jag använder dem. Ja, alltså nej. Det var inte skor för mig. Och jag är ganska glad att jag inte har köpt ett par till, för att jag köpte vita så tänkte jag ska köpa svarta också, så att jag har både och. Men jag är ganska glad att jag inte har gjort det, för att alltså så här, det funkar bra om jag använder dem när jag liksom inte går mycket, men när jag har på mig dem så här en sån här dag när vi ändå har gått relativt mycket fram och tillbaks och sånt här. Alltså jag får så ont i fötterna och nu har jag liksom blåsor överallt, och det är det värsta man kan få, för då har man ju liksom ont i fötterna tills de har läkt. Det var inte vad jag hade förväntat mig, för jag tänkte så här, åh, asbekväma skor, så aj, nu fick jag något i ögat. Nej, men jag tänkte att jag skulle få så här snygga, asbekväma skor, men det fick jag inte. Jag tror jag fick X-lash i ögat, det svider som satan. Men ja, det kommer inte hända mycket mer för mig ikväll. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video igen. Hej då.